dad is turning 60. His name is Gabriel. I always wanted to express my love and gratitude for him. He knows I'm filming a family movie, but has no idea we're having a surprise party for him. Det jag tänker på när jag tänker på Gabriel är att han är jättesnäll. Snäll, rolig. Och att han hjälper alltid när man behöver det. Han säger aldrig nej, någonsin. Mm. Det första jag tänker på när jag tänker på Gabriel, det är en riktigt glad gubbe. Alltså. Alltid nära till skratt, alltid god och glad. När jag jobbade på Autoliv så spred han en otroligt, han spred otroligt mycket glädje. Jag tänker på orden som ekar i mitt huvud, så tänker jag på snabbare, hårdare, explosiv och skrattfull. Och du vet, första gången man såg han så visste man, boh, det här är rätt gubbe för oss. Helvete vilken energi. Och lyste upp hela lokalen. Kände direkt, det här kommer bli vad som helst. From what I can see, Gabriel is a really great person and fantastic person to be around, and I'm really happy to be here. We'll be right back.
I think it's fair to say, my dad will always remember this day.